Nice. Mounts. Dartmouth. Ah, jag ser det. Han är på väg mot det. Jag kan inte göra så mycket. Jo, jag dog. 12 inch fin. Yes! The slam! Jag går inte och wreckar med den här. Animal abuse! Men alltså, jag spanar ju precis Darth Maul, what the fuck. Ja, jag får ju... En på coolan? Fuck you. Jag dödade honom!